är kopplat till en djupare, till ett djupare lyssnande. Den viktigaste kvaliteten i det sjunde chakrat har att göra med att överlämna sig själv. Att ödmjukt böja sig inför det oändliga. Alla chakran måste vara i balans för att en person ska kunna fungera ödmjukt i sitt kronchakra. Nyckeln till visdom i kronchakrat är just förståelsen för den genomgripande harmoniska balansen i alla de andra chakrarna tillsammans. Ett öppet sjunde chakra innebär inte att själen är realiserad. Kundalini-ormen måste ha rest sig och dansat genom alla chakrorna för att individen ska kunna kallas upplyst. Men en öppning i kronchakrat innebär i varje fall att man har lyssnat på själens längtan hem. Sjunde chakrats symbol är den tusenbladiga lotusblomman i full blom. Yes-chakrat påverkar tallkottkörteln och eller övre bihang, övre hjärnbihanget. Denna körtel har med vår verklighetsuppfattning att göra. Med balans i kronchakrat upplever du förståelse, kunskap, insikt och visdom. Det är i detta chakra du kan få en upplevelse av frid, stillhet och ett djupt varande. Till exempel genom meditation och drömmar. Ett tillstånd som är svårt att sätta ord på. Minst det. Ett tillstånd vi normalt sett bara kan uppleva under korta perioder i taget. Vid obalans i sjunde chakrat förstärks känslan av att vara avskärmad från flödet, från livet. Du saknar känsla av mening i livet. Du är inte öppen för de andliga dimensionerna i tillvaron. Rädslan för döden är stark. Här reagerar tankestillhet, förvirring eller inskränkhet. Drömmare och visionärer som aldrig får sina drömmar realiserade eller en materialist som förnekar det andligas existens och därmed mystiken och kärleken i livet. Ja. Det var alla chakran. Thank you, Martin. You're welcome.